Klart. Ett. Två. Kör. Mellanhästar 3 Örnex. 3 Örnex, 4 Simon finns på utsidan, galopp 7 Paulina, där som tredje 2 Elsa Bull, upp som fjärde 10 Livy Favorite, där i andra 6 Dragila, galopp 5 Headhunter. Men det är 3 Ernie X som behåller täten kvar där i andra 4 Simon. Vi har 2 Elsa Bull i rygg på ledaren. Med 3 Ernie X i täten upp till 500 meters passeringen på en 19,2. Följer som 3 på innan det gör 10 Livy Favorite. Då har vi galopp för 9 Highway Spirit. Perfekt placerad uppe som 2 i andra spår, 15 Strong Fear. Tredje ytter 14 Alma Online, har i sin rygg 13 Dealer Arriba. Invändigt som 4 nu 6 Dragila, 50 inner 11 Tripoli. Tittar vi längre ner i fältet, 50 ytter 12 Foppa Flair. Då är 15 Strong Fear på gång via tredje. Ledande 3 Örnie X har travat 1000 meter på en 20. Snabbt fram utvändigt 15 Strong Fear. 3 Örnie X, 15 Strong Fear finns fortsatt på utsidan. Där bakom i andra 14 Alma Online. En bit ner i tredje nu 12 Foppa Flair. Vi har dem här med drygt 800 meter till mål. Det är 3 Örnex med 15 Strong Fear på utsidan. 2 Elsa Bull finns i rygg på ledaren. Fortsatt i tredje 12 Foppa Flair. Med nu i dennes rygg 13 Dealer Arriba. Ekipagen har dryga 600 meter till mål. 3 Örnex med 15 Strong Fear på utsidan. Sedan har det blivit en liten lucka till 12 Foppa Flair. Invändige 2 Elsa Bull. Halva längdens ledning fortsatt för 3 Örnie X där utvändigt 15 Strong Fear. Så gott som sida vid sida här i mitten av slutsvängen. 3 Örnie X, 15 Strong Fear, månne med ett litet övertag. Strax är vi vid upploppets början, litet övertag i andra för 15 Strong Fear på invändige 3 Örnie X. 3 Örnie X, 15 Strong Fear finns utvändigt, har nu längden till invändige 3 Örnie X. Det är 15 Strong Fear, 3 Örnie X återkommer något sista biten mot mål, men i andra 15 Strong Fear.